Hallå, hallå, välkomna till ett nytt avsnitt av mitt program här, Wilmer Pomera. Förra gången så tappade jag bort mitt hus som ni kanske märkte, och efter det grävde jag in mig här och väntade tills det blev dag, och som ni ser så har det precis blivit dag. Ja, inga monster kvar här, tror jag. Och i det här avsnittet tänkte jag först och främst bara hitta tillbaka. Sen ska jag bygga ett litet hus, hade jag tänkt. Och det var ju inte ditåt. Det var ju inte när berg, tror jag. Det var inte där, det fick jag en pil. Vad kan det då? Just det var här borta. Just, är det där? Är det här? Ja. Hitta. Bra. Ska jag nu då? Gillade jag inte, ja. Jag tror jag ska hugga lite träd där. Har ett bra träd. Huset ska nog vara i grottan. Och jag hade tänkt också hugga jättemycket sten. För det ska vara sån här, vad heter det, mursten som det heter på svenska. Så, som väggar och sånt. Sen har jag kommit ganska långt i det här och blivit bättre på den här världen, så ska jag bygga så badrum och sånt, för jag har sett också att det finns det heter Mr. Crayfish, och det är så här, typ badkar, diskmaskin och sånt. Ja, ni fattar, liksom husgrejer. Saker som man brukar ha i hus. Så det verkar spännande, tycker jag. Sen när jag får enderpärlor ska jag bygga en sak som det heter elevator, tror jag det heter. Och med den, om man har två, en över och en under, då trycker man på shift och åker man ner till den under. Så då kan liksom inga monster och sånt komma in där. Det är bra. Men idag hade jag tänkt börja bygga på huset. Lite grann. Alltså början. Så då, äpplen, det är bra. Jag tar den sista också. Då fick jag 32, precis. Pumpor, den ska jag ta sen. Och för att jag högg trä, lite av det ska jag grilla, kanske ungefär så, till kol eller träkol. Och nu facklor. Jag vet inte, men det kanske har kommit en ny fackla också, som de här extended svär och sånt. Så tror jag att det finns en extended fackla också. Men jag är inte helt säker. Jag bara tror. Så. Oj, där gjorde jag fel. Oj. Det är så det ska vara. Så. Okej.
inte svaret. Ska en liten mur runt mitt lilla fina bygge. Ungefär så där kanske. Undrar om jag ska ha tak på det här. Varför sitter jag och undrar det liksom? Det är typ det minst som är viktigt. Men ja, annars kan ju spindlar och sånt komma in. Eller kan de det? Nej, men... Äsch. Det gör inget. Dörrarna ser också annorlunda ut. Det är coolt. Och förresten, om någon försöker göra så här och sätta ihop arbetsbänkarna så är det ingen idé. För det här är ett mod som ni kanske ser. Men det behöver ni inte försöka. Oj, det gick slut snabbt där. Nej, varför tar jag det? Varför tar jag inte det? Hungrig. Och så hade det där var grillat kött. Det skulle också kunna finnas jättemånga saker så här extended. Typ mat. Och sånt. Och förresten just det. Jag tror man kunde göra någon hud av det här köttet. Så ja, hud. Det fanns det. Stark hud. Hur gör man den? Hur pyker man den? Konstigt. Men. Ja. Går inte att bygga den. Ja, inte så bra. För jag skulle vilja ha en sån. Och se vad man kan använda den till. Nu ska jag också ta pumporna. Undrar om det är svär att gå snabbast med. Ja, men, ja, det går ganska fort med. Nej, jag ska inte ha så. Det är så störande med sånt. Det är sånt. Jag ska bygga canvas. Byggde jag något förra? Tror jag gjorde det. Men det kanske jag inte gjorde. Esch. Man kan göra nya. Åh, zombie. Jag hatar dem. Vänta, just det. Förra avsnittet hörde... Det är en zombie under mig. Det kanske är en spanare. Kanske. Ska se. Finns det något här? Kanske någon den zombiespanare. Som jag tror att jag hörde. Eller... Nu börjar musiken komma. Jag ska inte sätta på den för förra var det ganska högt. Ja. Solarna är nya. Ser man ju. Hoppas hitta tillbaka nu också. Ja, men det är lättare att hitta. Det var dit då. Där har vi pumporna och då borde det vara där borta. Och det är så jobbigt när man hoppar. Tjatar jag alltid på. Kolla, jag trycker framåt. Där är huset. Den här ska jag ta bort. Sen ska jag en farm. En farm för de här frön. Där, facklor av de här på mig. Där. Där. Förresten. Kom inte grus. Vänta, nej, jag har kvar dem. Så nu. Jag kanske sa förra gången vad man kan göra med canvas. Men annars
Nej, inte den. Den skulle inte... Oj. Vad gör jag? Det är väl... Sådär. Ja. En papper. Oj, nej, det blev fel. Så, tre stycken. Nio. Så, men om ni kommer ihåg så... De som inte kommer ihåg förresten, kan man måla det här blocket och snöra det helt vitt. Inget annat. Gud vad det lyser. Det skulle vara bra att ha sig i grottor. Ja, coolt. Just det, sten var det. Jag ska inte hugga med pickaxe, jag måste göra en spade. Tror det är så här man gör den. Tror, ja, det var Extended Stone Shuffle. Och just jag måste ha en hoe. Oj, jag ska få den är där. Fast förresten, jag ska nog ha den. Oj, den. Ja, det var just det. Så. Ja, ganska enkelt. Det är bara så. Oj. Så. Och nu sjunger Nora i bakgrunden. Det är så jobbigt när jag spelar in. Ja, nu ska jag bygga ut lite grann. För att få sten och sånt. Lite resurser. Kan inte prata. Vänta, ska man hugga här också. Så kan man ju ha något bakom också eftersom jag har på de andra sidorna. Oj. Den. Nu blev det mörkt. Får sätta dit dem igen. Vänta. Var det så här skulle jag göra? Nej, det var det ju inte. Så här. Ja, så. Zombie. Han står där. Varför drar han inte ner dörren? Konstigt. Han kan inte slå mig. Han låser inte. Så. Död. Ja, vad kan man ha här då? Lägga någon kista. Kanske. Fast då blir den bara en vanlig ju. Ja. Jag ska bygga en jordkista förresten. Vad heter den då? Kanske just det. Nej, det är ju fel. Jag sa fel. Där kist. Kista och sen jord runt. Okej, då skapar jag två kistor för att kunna... Så. Ah, nej, va? Tryckte jag på fel? Ja, det blir det. Blir så? Nej. Så. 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 Ena ska jag göra till en jordkista. Så.
Varför står Iron Chest under? Kanske lika bra som den. Kanske det, kanske. Jag tror jag ska ha jordkistan där under. För den är lite speciell. Oh. How to use your dirt chest 9000. Oh. Vad kan man göra med den? Eller förresten, kanske kan enchanta den på en spade. Och sen om man hugger jord så kommer det direkt in hit. Kanske det. Mm. Bara här. Stensil. Konstigt. Varför tryckte jag på den? Det här. Alltså jag undrar så mycket. Det är konstigt. Det är konstigt. Jättekonstigt. Ändrar nu. Alltså varför tittar jag på allt det här? Nu ska jag också i alla fall sätta dit den olja. Kanske jag ett par till. Tre till. Det blir två dubbelkistor. Där. Och här. Där. Där. Och just det, jag har inte visat de här vad heter de? Spectators. Men vänta, just det. Så. Men de finns i den här boken som jag fick när jag började. Här är så här. Om man kan bygga den där. Cool. Auto anvil. Och auto enchanting table. Big knapp. Stor knapp. Åh! Kommer jag inte. Björn. Fälla. Inte där. Där är den här canvasen som jag byggde. Och som en... Här, en elevator, en enderpärla, lite sånt här, och den här, och hur gör man en sån underpärla, sök på, den här borde det vara, ja där. Så. Okej, för... Jag hade tänkt bygga en sån här. Och se vad man gör med den. För en sån vet jag hur man gör. Den kan jag göra nu bara. Nu börjar avsnittet. Och mot slutet. Här. Kolan. Jag ska bara bygga den här saken, sen stänger jag av från där. Så, och så hej då.